Stort grattis Caroline Söder från Sils U-lag som precis har tagit hem den norra damtrean. Din känsla? Ja, helt underbart, kan man säga såhär. Ja! Det var en ren och skär seriefinal idag mot Skara här på Skara Hov. Din känsla, var det lugnt eller är det en komfortabel seger med 4-1 men ändå? Ja, i början kändes det som vi hade matchen. Men sen den sista halvleken då kändes det som vi tappade lite och så sista tiden var det bara. Ni tog ett väldigt grepp på serien under våren, men sen så har ni hamnat lite bakom Skara och så klivit förbi dem just nu i allra sista omgången. Hur mycket har ni drömt om just den här matchen? Ja, jag tror inte vi har tänkt så mycket på den. Vi har tänkt mest att vi ska komma hit och vinna serien. Och nu står vi här. Och vad har Sil och U att hämta då i Division 2? Ja, det vet jag var inte först och främst. Vi skulle klart bara tempo. Kan du ha någon form av sympati för Skara en sån här dag när man leder serien inför sista matchen och ändå slutar trea? Ja, man har ju varit där själv när man var lite yngre och då är det klart det är sitt bra, men de får det rätt till för oss just nu känner jag. Hur firar man en sån här serieseger då? Ja, eftersom det är söndag så får jag hem och sova, men nästan att det är lite dörrlagfest. Stort grattis seger! Tack så mycket!